5304, hennes hörningsbaggen är avbildad i skala 2-1. På bilden är baggen 68 mm lång. Ska titta på. Vi ska skriva först där. Så har vi bilden, verkligheten. Det är bildad 2-1. I verklighet, eller på bilden, eller 68 mm. Så, det vet inte vi i verkligheten. Okej? Okay? Så svara på A-frågan. Är skallbaggen större eller mindre i verkligheten? Den är förstorad därför att bilden är 2 gånger större än verkligheten. Så är det större eller mindre i verkligheten. B. Hur lång är skallbaggen i verkligheten? Så har vi x dividerat med 1 är lika med 68 mm dividerat med 2. Så har vi x är lika med 34 mm. Vill ni svara det i centimeter så är det 3,4 cm.